tydligen förhoppningsvis sadelprova video. För det är så här att jag har inte frågat Karin om jag får lov att filma. Men får jag det så blir det sadelprova video, för inte det så blir det en annan video. Jag ska gå och äta lite middag, för klockan är 20:06 och hon kommer 2:07. Så att jag går och äter lite middag och sen så går vi ut och fixar Harvey. Det är så, det är så kallt. Och sen kommer jag att säga. Så det är så kallt. Det är typ 2-3 grader. Det gick så fort. Jag är inte redo för det här. Jag vill ha värme. Säger jag bara. Nu ska jag få hämta lite. Jag vill ha en vojlock under. Och jag måste ha en kortare sadelgjord. För att den sadelgjorden jag har är ju jättelång. Den är ju till och med för lång. Så att vi ska ha en vojlock. Vi ser hur sadeln ligger kanske till mig. Och vi ska ha en sadelgjord. Jag vet inte, jag har ju en islandssadelgjord. Och sen så har jag ju den andra sadelgjorden. Jag kan inte ens komma ihåg att jag rensade ut den när jag rensade. Men det har jag gjort. Jag rensade ut den inte, men jag rensade. Så jag har hittat den. Men jag hittar inte islandssadelgjorden. Jag kan inte ens komma på vad jag har. Jag vill kolla om den hänger i sadelkammaren nere. Men jag tar med denna. Och jag tar med den långa om jag inte hittar islandssadel. Så denna är... Hur lång? 40 och den andra är 55. Så den har ju suttit på en... Så att det ska ju funka. Då har vi tagit oss ner till ridhuset och som ni ser, nu har de byggt igen den ingången. Förr hade vi två ingångar. Nu har vi bara in. För det ska bli ett showroom. Och här står Harvey. Oj. Vad så tänker på att det är jättekallt. Här hänger då den gamla sadeln. Och eller ska vi två bak. Eller vojlock. Jag tar med två sadelgjorda för att jag tänkte att det är den som är 55 och den som är 45. Om det skulle vara. Annars ska jag springa och hämta en till. Han som är 40 också. Och här står Harvey. Så att nu väntar vi. Han skulle vara här 7 och det är väl typ vilken minut som helst. Så det tror jag går lite med honom så att han skrittar fram lite. Nej, nu har han ändrat sig. Lite plattare. Han har blivit platt. Ja, sammetshäst. Ja, precis. Han är unikligt. Ja. Och fin. Men vad då ska vi ju leta i bilen då? Det gör vi. Med manken alltså. Jag tror det. Mm. Som jag minns han så var han mera... Platt. Mera så. Takformad. Nej. Nej. Rund. Rund. Ännu mera bred, fyllig här. Men det kan, är det inte dåligt om de inte fyller där, eller? Man kanske hade någon fläsk. Han kanske var tjock. Ja, han kanske var tjock. Mm. Ja, men du tycker inte att han har ont i ryggen efter den andra sadeln haft? Han visar någonting, så jag tror inte det. Nej, det är ju skönt. Det kan jag ha lite gott samvete i alla fall. Jag känner på han så det känns ju inget konstigt. Nej, det är ju skönt. Jag tror inte det. För han har inte visat något och han visade när den islandssadeln inte passade. Jättetydligt visade han. Nej, men det är ju helt fint. Mm, vad härligt, så ändrat på vår rygg. Men inte dåligt. Han hade bra med muskler här. Och det känns bra, för det är ju liksom ändå, då jobbar han ju med ryggen. Hade han inte haft bra muskler här så hade han inte jobbat hela morgonen. Då hade han ju jobbat någon annanstans. Så det känns bra. Nu håller vi tummarna. Vad har vi nu då? Det är lipointeg. Mm. 17 tum. Den är rymlig i sin storlek och väldigt lätt. Ja, men det är skönt. När man sen, så kan du ju sitta skruva här om du vill ändra bomvidd. Ja, det är ju bra. Ja. Men vad ändrar bomvidden? För att jag frågade på min dressyrsadel och då sa hon att den bara blev bredare fram. Ja. Och det behövde jag inte, för det var en sån cutback eftersom den skulle passa sig alla möjliga. Ja. Men vad gör det då om man gör den bredare fram? Åker den mer ner då? Ja, om den skulle behövas. Om den skulle ligga så här. Ja, precis. Då kan du bredda den och få ner den lite till så du får lägsta punkten i mitten som man vill ha. Mm. Om den är för vid, då blir det ju så där. Om den breddar för mycket, då ligger den så. Precis. Liksom. Och då måste man känna själv om man hamnar lite i framkant, ja, eller framvikt. Ja, och då vill man ha smalare järn. Men om du skulle säga, om vi säger så här, jag köper den här. Det här ser ganska bra ut nu. Okej, okay, och vi säger att du, nej, det kanske är svårt att säga så här, om du tror att han kommer bredda sig, alltså om man behöver byta kopp igen, är smalare eller bredare, men det kan vi det kan ju ta flera år eller aldrig. Ja, du, aldrig. Sällan folk byter, fast man kan, eller de har ju sin storlek på hästen. Mm. Men detta är tredje sadeln jag har nu på 2 år. Ja, det är så olika. Oh. För den några så kanske, den där kunde du ju byta järn i, men det har du väl inte gjort. Nej, jag vill ha den... Jag vill ha en djupare sätt.
också. Och sen så, han gillade inte det med slutet. Ja. Men det kanske hade funkat med Jan. Man ändrar sig. Man, man ändrar sig själv. Man lär sig mer och får annat samspel med hästen. Och andra absolut. Så det är ju, den här är ju i alla fall en som är bra. Men nu var det. Det är en sak till. När jag red i dressyrsadeln, så varje gång jag hade vojlika så låg de liksom mot och spände så här. Ja. Det gjorde aldrig det på islandsadeln. Nej. Vet du varför det gjorde så här? För den låg alltid emot. Man ville liksom ha upp den. Jag vet inte, för att kanske manken har kommit fram här. Det var inte sån här manken förut på hästen. Jag tycker inte det. Nej, men när du säger det så bara, det låter ju ganska rimligt. För att den låg alltid ligger så. Eller så är det en annan vojlok som inte är lika hög här. Jag tänkte säga bara, det inte ska. Du sätta fast här. Ja, precis. Så brukar jag, men bara så att det inte ska, liksom att det låg liksom och drog så här som en tröja. Oj. Kan jag sätta fast där. Ja, men det har jag ju. Det gjorde jag. Och det var... Då blir det ju bättre. Ja, det blir det. Men på vojlockarna, eller schabraken som man till exempel får spänna. Hur ska jag spänna schabraken när man bara har enkelkroppar? Hur gör man då? Men, det gör man inte. Då sätter man en kort sån här på schabraket. Ja, för de är ju jättelånga. De ska ju sitta liksom under kroppen. Ja. Oj. Oj, men jag har ju sett en tog en sån och knöt upp hit bara också. Men är det så snyggt? Nej. Det är inte snyggt. Nej. Vi provar den här tycker jag. Ja, men det tycker jag. Det blir inte mycket filmat här, men alltså det sjukaste hände. Vi provade sadlar, jag provade en som jag tyckte låg bra. Men den var alldeles för kort, alltså tummen var alldeles för kort. Vilket betyder att jag har för långt från höften till knät. För långt. Så att jag kände sådär rädd lätt att jag... benet vill helt enkelt gå över de här sadelkropparna. Eller om skydden. Så att jag... Den var för kort, så ja, då provade vi någon annan. Begagnad. Den blev alldeles för att jag kunde liksom röra mig alldeles för mycket. Det blev lite som dressyrsadeln, att jag liksom kunde flytta mig. Prova en Equus, tror jag de heter. Nej, inte alls. Jag kände att han var liksom... nej. Och så frågade jag så här, jag bara, ska vi prova den här islandssadeln? För jag inte riktigt att den är maj och han kunde inte ha den nu. Lägger på den, hon bara, men den ligger bra. Jag bara, jaha. Prova rida den, och han känns så bra. Det är så sjukt. Hon sa, hon hade hört det liksom innan. Att han, att det har hänt. Att om du behöver vila för sadeln, så kan det ju vara att han har ändrat sig. Och att det liksom nu passar. Och han kändes så bra. Han sökte så bra kontakt. Lite spänd i högersidan, men det är inte något ovanligt liksom. Så jag bara, jaha. Så här, jag ska gå och hämta dressyrsadeln. Ja, så. Provar vi den. Med den här islandssadeln som jag inte har kunnat ha. Prova det. Den passar. Jag bara, bra, ska jag komma. Den passar. Och med den breda sadeln så låg den mycket mer still. Och så jag fattar inte. Så att hon bara, ja, en... För den har lite kort anläggning. Alltså säte, den är ju lite för kort. Som är ett kortare... Ett backracer, alltså som lyfter bak. Då skulle den också ligga bra. Inte utprovad. Men den skulle vara, så helt plötsligt har jag två sadlar i dig. Från att inte har någon. Och från att uppenbarligen inte har någon koll heller. Så att nu har vi två. Så kompisar, nu är det dagen efter. Jag tänkte faktiskt att jag skulle visa er hur sadlarna ligger på. Och sen även vad vi ska göra lite för att anpassa dem. Så att häng med. Här har vi då dressyrsadeln. Och nu hänger sigbyggnaderna på utsidan. Jag kommer ta det så sen. Men vi hade det igång. Och det vi behövde göra med den. Det är att vi behöver lyfta den lite bak. För att den hamnar... För att jag får min sittpunkt. Ni ser här att det är väldigt kort plats att sitta på. Den är ju också en halv tum för liten. Så att därför så behöver vi göra, då hamnar jag för mycket bak. Så att när jag sätter mig ner så blir det för mycket tryck bak. Därför behöver vi lyfta den bak lite grann. Så att då kommer alltså då kommer liksom platsen att sitta bli mycket mer framåt. Så att nu kommer jag lägga en front riser på fel håll, alltså så den blir bakåt. Den kommer vara i gummi, jag kommer inte ha i gummi sen för att jag tycker som sagt att det inte är så alldeles för kul för hästen. Så, då har vi alltså lyften bak. Och då, jag vet att ni kan inte se det, men nu hamnar liksom min sittyta mycket mer i mitten istället för liksom bakvikt hela tiden här bak. Så det hamnar liksom mer i mitten. Jag skulle inte rida, jag är som sagt ingen fan längre av gummipaddarna eftersom jag tror att det här knuggandet inte är särskilt skönt. Så att det finns på högs backraces som lyfter. Men jag ska prova med det en gång när jag rider bara för att se om det blir någon skillnad. Så att kan man vara lycklig över att båda två sadlarna faktiskt passar fortfarande. Och sen har vi då islandssadlen som tycker att de lägger på den ligger som en smäck. Jag tycker, jag kan inte riktigt förstå
hur han kunde känna så i maj. Och sen igår när vi rider med henne så ligger det liksom hur bra som helst. Och han kände så bra. Så hade Karin att hade jag inte... Och så hade hon sagt att den här sadeln provar vi. Så hade jag tyckt att den liksom bara kändes bra. Han tog väldigt mycket kontakt i bettet. Det blev lite hård i högersidan. Så att grejen är att jag ska prova att rida i de här två sadlarna nu i några veckor. Och sen så ska vi helt enkelt se hur han känns. Sen. För att detta är en sadel som när jag tränade för så la vi alltid bak sadeln så långt. Men den gled alltid fram. Och det är inte så konstigt för att om hans sadel ligger här då kommer den ju alltid vilja glida dit. Och han har ju frihet i bogarna. Möjligtvis kan vi ha lagt den lite längre bak. Vi ska prova att lägga på en förskinspadd för att bara lyfta allting upp. För att när man spände så blev det lite, ni ser det är liksom öppet här så det var inte så att den fanns plats. Det var bara att det bullade ut lite. Fast jag upprepar mig säkert men jag måste berätta det här igen. Jag har ju haft, sadeln jag har haft på dressörsadeln har varit 55 cm. För att när vi provade den så var den 45 cm sadeln som jag hade, den var för liten. Och jag har ju kunnat spänna till för där. Alltså jag har kunnat spänna upp till förbrakkanten på båda. Och det känns ju inte bra. För det känns ju som att då blir det verkligen att han liksom inte kan andas. Eller jo, men alltså det känns som att du kan inte spänna den så mycket som det skulle behövas. Och nu när jag provade igår med den islandsadjorden. För det första gick den att spänna, vilket var fantastiskt. Och sen kändes det inte som att den liksom flyttade sig. Nu red jag kanske. Alltså bara några varv, så det går ju egentligen, man måste ju egentligen rida ett pass för att kunna känna. Så därför så kommer jag behöva känna in och rida ett helt pass innan jag kan säga om jag faktiskt tycker att den ligger bättre. Men jag tyckte att den låg bättre och tyckte inte att den gled. Och det kan ju säkert vara när man kan spänna åt ordentligt. Alltså den har varit spänd innan men det har liksom kanske varit en för lång sadjord. Och sen är ju denna mycket bredare. Så att anläggningsytan blir ju mycket bredare i sadjorden. Så att nu provar vi detta i typ en månad. Och sen så ska jag höra med Karin igen om jag tycker att det inte funkar liksom. Och håll nu tummarna att detta funkar. Att det inte är så här att han tyckte att islandsadeln var skön för att han inte haft den på så länge. Och att om vi bara rida i den att den då bara liksom, han bara tycker så. Och att det inte är så han glider för att alltså då hade det ju varit ett, vilket guldläge. Alltså, wow. Ja, tänk att två sadlar som passar. Så att jag avslutar den här videon här. Tack för att ni tittat. Hej då!